Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag så ska vi göra ett full face med sminkmärket Rare Beauty. Och för er som inte har koll på Rare Beauty så är det alltså Selena Gomez egna sminkmärke. Och de har verkligen tagit hela internet med storm och jag personligen älskar Rare Beauty. Och jag var skeptisk när jag testade Rare Beauty för första gången. Jag tror att det finns en video på min YouTube-kanal, jag är osäker, det kanske är Instagram, nej jag tror att det är YouTube. Så älskade inte jag Rare Beauty när det släpptes. Men ja, det har verkligen växt på mig och deras senaste produktsläpp är dödliga. Så idag tänkte jag att vi skulle göra ett full face med Rare Beauty och jag hoppas att ni är taggade på det. Jag har ingenting på mitt ansikte taget förutom att jag la i lite brynvax. Ni vet, det här är mitt favorit från Brow Game Cosmetics. Och jag är lite osäker på om Rare Beauty har bryngelé, oavsett så är det ingenting som jag har. Däremot så har jag två andra brynprodukter. Vi har först och främst deras, jag ska säga namnet exakt, Brow Harmony. Och det här är alltså en, här är ju för fan bryngelén. Jag tänkte att det var puder ju. Ja, det var ju synd då. Jag tänkte att det var puder på ena sidan och penna på ena sidan. Pennan har jag använt en hel del, inte bryngelén och inte på senaste. Alltså jag fyller ju i mina bryn väldigt väldigt lite, jag har så himla mycket egna bryn liksom. Sen har de en brynprodukt till och det är en sån här litet case med två stycken skuggor. De här är lite för mörka för mig nu så jag ska använda pennan. Och sen så är det då en liten snedskuren pensel i. De här är nice, den här är riktigt nice. Men jag kommer att använda pennan idag och jag har den i deep brown som sagt, men den här är nice for me. Och det är framförallt som jag kommer att fokusera på när jag fyller i mina bryn, när jag väl pallar, ärligt talat, shit. Det är det precis här i min, jag vill säga svank jämt, men det är ju rumpan och ryggen. Eller det är så, men jag vill säga svank jämt, men jag menar archen, jag vet inte vad det är på svenska. Ja men liksom den här backen, inte fan vet jag, det heter väl arch på svenska också kanske. Oj, för att jag har lite tunnare med hår där, jag har väldigt mycket brynhår men jag har som sagt lite tunnare hår precis där i den lilla archen. Så om jag gillar att fylla i så är det där, sen får man ju fylla i lite annars också, annars kommer det se ojämnt ut. Men jag gillar den här jättemycket för den är väldigt väldigt krämig men den torkar ner helt. Så det blir verkligen ett fint resultat. Jag skulle inte kalla det naturligt kanske. Men jag skulle kalla det väldigt mjukt ändå. Vilket det sällan blir på mina bryn som är så himla stora på egen hand liksom. Men jag gillar den i alla fall jättemycket. Brynprodukterna, brynprodukter är brynprodukter alltså. Eftersom jag har så mycket egna bryn som sagt så använder jag det så himla lite. Så jag är inte så himla kräsen. Förutom då på vaxet då, för jag vill ju att de ska sitta där de sitter, när man har långa och bruna och blå som jag har. Då sticker de ju gärna iväg väldigt mycket. Alltså jag vet att den här är väldigt omtyckt. Det här är faktiskt en av de sakerna som jag inte gillar speciellt mycket från Rare Beauty. Och ingenting kommer att bli, ingen här som följer mig någon regelbundet kommer att bli chockade med att jag tycker om den här. Men det här är Rare Beautys eye primer. Och det här är alltså en ögonskuggsbas som är genomskinlig. Eller den är inte, som ni ser har den lite pigment. Men ni ska se nu när jag lägger ut den, alltså när jag liksom blandar ut den på ögat, så har den inte det typ. Åh, jag har äntligen tvättat varenda pensel jag äger. Och nu är det så mycket pensel här, jag tar bara en platt. Det här är Hiccups variant. Och som ni kommer se då, så den här kan ni använda, skulle jag säga, oavsett vilken hudton ni har. Den är möjligtvis lite tonad liksom. Men jag har mycket svårt att tro att det skulle vara något problem. Eftersom man ska ha produkter över, även om du har en mörkare hudton. Det står inte heller att den är färgad, men den har en liten tint. Men den här ögonskuggsbasen, för det första så vet ni att jag gillar en dunderfärgad ögonskuggsbas, typ som That Base från Gloss Gods. Stilla till ett jämnt lager bara med min svamp. För det första så gillar jag ju den typen utav ögonskuggsbas mest. Men mitt problem med den här är att om jag använder någon typ av vad ska man säga, skimmer eller glitter eller så liksom, som är väldigt krämiga och inte dundermatta och torra, då blir det som en paste på, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Det guckar liksom ihop sig. Och vanligtvis så är det ett problem för folk som har mer oljig
hudton, eller hudton är du, Lord have mercy, oljig hudtyp, att det då liksom börjar luckra upp sig och så. Och det händer väldigt fort på mig, och det händer typ aldrig mig eftersom jag är så himla torr. Ofta kan det ha att göra lite med att man har lite för mycket produkt och så, men jag har verkligen inte den här, jag har testat ännu mindre liksom. Så jag vet inte, jag gillar typ inte den här. Med det sagt, ögonskuggor jobbar fint på den och så. Det är liksom, för mig funkar allt som den ska tills det har gått lite tid. Och en ögonskuggsprimer är ju till för att hålla din ögonskugga på plats. Så jag gillar inte ögonskuggsprimern jättemycket. Jag har en del ögonskuggs, eller ögonprodukter. För det första så har jag en palett, jag har en till. Jag kan inte för livet hitta den. Det här är Rare Beauties True to Myself Eyeshadow Palette. Och det här är typ en av de första de släppte. Kanske den första de släppte här i Sverige. Och jag tänkte att jag skulle köpa en till, det har bara inte blivit av. Sen så har jag pratat om de här på min Instagram en hel del. Och jag gjorde faktiskt ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Sephora när de här släpptes. Och det här är absolut inget betalt reklamsamarbete, det är ingen på Sephora eller Rare Beauty som vet att jag gör den här videon. Men jag, bara så ni vet, så har jag gjort ett betalt reklamsamarbete med de här. Och det är deras gel eyeliners, det är alltså kajalpennor i, ni vet, så här i gelform liksom. Och dra inte upp i onödan förresten, för att de åker bara uppåt. Och de här är så jävla bra. Alltså jag tror kanske att det här är de bästa kajalerna någonsin. De finns ju bara i tre färger då. Det är en brun, en svart och en typ lite mer, vad ska man säga, burgundy. Alltså roströd kan man väl säga den. Och de här är så jävla bra, så jag tänker att vi ska använda dem kanske. Och sen har vi ju också den flytande eyelinern som också är kanonbra. Ganska stor vad ska man säga, den här lilla penseln. Men den är otroligt smidig att hålla. Och den är också refillable, så att man kan köpa en refill för lite billigare. Och den håller sjukt länge på grund av att det är hårstrån här ute och inte en liksom filttopp. Och sen har vi ju såklart mascaran då, den kan vi prata om sen. Och jag tänkte att vi skulle göra en ögonskuggslook med det här. Jag tänker att vi börjar med Rare Beauty pennan och den heter då, det långa namnet är alltså, alla ögonprodukterna heter Perfect Strokes serien, men det långa namnet på den här är Perfect Strokes Long Wear Gel Eyeliner. Och det här är då i färgen Compassion, som är den här lite mer roströdiga grejen. Och jag börjar med och trycka in den här hela vägen ner till fransraden. Alltså förstår ni, mellan mina fransar. Jag älskar allting med den här. Den är så lätt jobbad. Ta upp lite taget så att ni inte bryter av den, för de är ganska mjuka. Hela vägen till fransraden. De är så bra. Jag älskar förpackningen, jag älskar den att hålla. Jag älskar att jobba med den. Jag tar en liten, det här är Glossgods M11, men den är liksom rak och den är lätt att liksom blända lite med. Och se också till att du trycker ner som sagt mellan fransarna. Och sen börjar jag att dra ut den lite grann, för att jag ska göra något lite eyeliner moment om en sekund. Men de här kajalerna alltså, de sitter genom allt. Jag kan inte förstå. Jag ska göra här, om ni hade tyckt att det var kul, jag pratar om det i en video här nu. Om ni vill se när jag testar vattenfast smink och typ så här, gör ett fullfis vattenfast smink och sen så går jag och badar, ni vet, i typ 3 timmar i våran pool och ser, du vet, hur saker håller. Jag tar också lite grann på penseln och då ska de här definitivt få med, för de här sitter fan genom allt. Jag har använt de här så mycket i sommar. Jag bländar i alla fall ut den här och jag kommer att lägga massa skuggor och sånt ovanpå sen, eller vad man ska säga. Alltså ja, jag kommer liksom bygga på den här looken. Men jag vill ha ner kajalpennan som sagt hela vägen ner mot fransraden, så att ni får det så. De är jättelätta att jobba ut. Jobba ett öga i taget, för att de torkar liksom ner. Och sen får man jobba liksom lite snabbt. Oroa er inte över perfektionen direkt. Det viktigaste är att den inte är på ställen där du inte vill ha den sen. Du kan alltid lägga på mer, men lägg den inte på ställen där du inte vill ha den. För den kommer inte försvinna någonstans utan att faktiskt tvätta ansiktet sen. Och som sagt, ta upp bara jättelite i taget, för den går inte att skruva ner igen, förstår ni? Det händer ingenting om du skruvar åt andra hållet. Se till som sagt att du får ner den hela vägen till fransraden. Och sen jobbar du ut den. När jag sedan tycker att den sitter ungefär på plats, då kommer jag också lägga den här i ögat idag. Mitt egentliga tips är att inte dra så förbannat i ögonen. Men mina ögon, jag ser ju ingenting. Är det så det är, så jag drar här i min vattenlinje. Och målar på hela insidan utav ögat. Så att jag får den här ganska, det är så sexigt och, det är bra.
är riktigt bra att ha i vattenlinjen också. Lägger den i hela inögat, även på övre delen, om vi säger så här, på den här vattenlinjen. Lägger den också. Och mitt bästa tips när det kommer till kajal i ögat, det är att försöka att inte blinka så mycket och låta de här liksom torka innan du får någon typ av väta på dem. Det gör att den kommer sitta mycket, mycket bättre. Sen så kommer jag att ta en liten, liten blending brush. Den är superliten. Det här är också från Glossgloss, det är M04. Och sen så kommer jag att ta den här bruna som är här i. Jag tror att den heter Passionate. Nej, jag tror att den heter Loyal när jag vänder på den. Hur som helst så är det den mörka bruna. Och sen så kommer jag sätta den här i, förstår ni? I liksom min, ser ni strecket? I min glob. Vad ska man säga då? Ja men i liksom själva. Gud, det går inte bra nu. I liksom själva globskuggan. Alltså det här creaset mellan ditt rörliga lock och ditt ögonlock under ögonbrynet liksom. Och sen så mappar jag bara ut ungefär vart jag vill ha det. Det behöver inte vara helt perfekt, men jag lägger den liksom på eyelinen och drar. Se till att försöka hålla ansiktet relativt neutralt när du gör det, alltså avslappnat. Annars så tror jag att du kommer ha problem med, om du gör så här, förstår du, då blir saker inte riktigt där de ska vara liksom. Vill man så kan man titta ner lite grann i en spegel, ungefär där man vill ha det. Stor fluffig pensel utan någonting på, så börjar jag att mjuka upp den här lite, lite grann. Och precis som jag pratade om förut med ögonskuggsbasen, så är ögonskuggsbasen väldigt trevlig att jobba på, om man säger. Alltså det är en fin bas att jobba på. Det är synd bara att den inte gör att sminket håller bättre. Jag skulle säga faktiskt att mitt smink håller alltså bättre om jag inte har någon typ av bas överhuvudtaget. Så tyvärr dåligt funkar den på mitt öga. Det kommer se jättebra ut liksom nu, för det hinner inte bli dåligt på den här stunden. But it is what it is. Jag tar den stora fluffiga, det här är också Glossgods, gud. De är så fina och jag älskar dem för övrigt. Det här är M09. Och sen så kommer jag ta den här varma ljusbruna. Och den tror jag heter Positive kanske. Den kommer jag i alla fall ta på alla sidor utav penseln. Slå av och sen så lägger jag den lite liksom på den här och övre. Längre upp här uppe liksom. Så att ögonskuggan också syns när jag verkligen, när jag tittar så här. Illusionen av den här kommer ju mest synas såklart när jag har, när jag tittar neråt. Och det gör man ju en del. Sitter och käkar, du vet så här, sitter vid någon vid ett bord och så. Men just att den också syns lite när jag, du vet, ler och när jag tittar rakt fram. Och sen i alla fall så jobbar jag in den här så att det blir mjukt och fint. Och det är det här jag menar också med ögonskuggan, eller ja, det är ögonskugga det med, men det är det här jag menar med kajalen, att det går alltid att lägga till mer skugga liksom. Och jag till exempel tycker nu till exempel att den här linjen, förstår ni, inte är stark nog, då lägger ni mer där eller här, att ni vill att det verkligen ska vara en eyeliner. Och vill ni så kan ni också givetvis lägga den flytande eyelinern uppe på för att få en jättetydlig. Men jag tänkte att vi skulle göra någonting lite annorlunda och lite mjukare idag. Och det här är ju very much rare beauty vibe tycker jag. När det är någonting ganska simpelt som ändå blir väldigt, väldigt effektfullt. Och jag gillar den här typen av abstrakt liksom. Jag lägger lite mer utav den mörkare på den lilla penseln. Så att det inte försvinner. Det kan bli så när man bländar saker ju. Och sen bländar jag med den stora igen. Sen så kommer jag ta det här, är ett glitter egentligen, och det här gillar jag verkligen med de här paletterna. Att det är just det, det är ett glitter. Jag lägger dem framförallt, vad ska man säga, om ni ser det igen vart jag placerar. Mitt på locket. Och jag tar inte alldeles för mycket. För att jag vill liksom ha en glitterpop, inte ett glitter, förstår ni? Och sen så kommer jag bara börja klappa den här inåt, hela vägen in. Jag tar ingen ny glitterprodukt, jag doppade de där lilla grejerna direkt till båda ögonen. Och jag jobbar liksom in de här lite. Det här glittret är superfint för att det sätter sig självt. Alltså man kan också använda fingrarna om man föredrar det. Men det här glittret är superfint. Alla såna här glitter i paletter är inte equal. En del är mycket mer typ, vad ska man säga, vaseliniga, klibbiga, klabbiga. Men den här är så fint och det sitter fint hela dagen. Jag duttar verkligen så här. Jag ska visa. Plupp. Och så slår vi av lite. Jag hade bara lite mindre på det här ögat. Jag ska bara matcha de två emellan.
Wow. Och sen tar jag alltid den stora blendingbrushen. Jag rör aldrig glitter fram och tillbaka om ni inte kan ta bort det från basen, för det kommer ramla ner. Det är också hela meningen. Jag vill att glittret ska ramla ner nu, så det som inte sitter fast försvinner från mitt liv, så att jag sedan kan slippa något glitternedfall under dagen, om ni är med. Alltså, om jag säger så själv. Very pretty. Ska bara fixa till, jag har ingen ny produkt på den här lilla penseln. Jag tror också att vi behöver göra bara pytte vingen lite längre bara. Jag tar penseln, eller direkt, vad heter det? Kajalen. Måla på en lite liksom starkare vinge, och sen tar jag igen och bländar ut. Klappa, dra, ni hittar själva. Vill ni också ha en starkare vinge, ja men blända inte ut den så mycket då. Jag vill bara ha någonting som är relativt mjuk en sån här dag liksom. Nu när jag har gjort klart ögonen typ, så böjer jag försiktigt mina egna fransar. Och det är för att jag tänker kanske att jag inte ska ha några lösögonfransar idag. Det är inte säkert, men jag, ja. Och jag tänkte också att jag skulle passa på det. Det här är Shiseido, deras ögonfransböjare. Exakt det här exemplaret, jag har 3 stycken. Men exakt det här exemplaret har jag haft 10 år i höst. Alltså någon gång, jag kanske fick den i julklapp det året till och med. Men 10 år har jag haft den här och den är fortfarande som ny. Jag byter givetvis de här. Byter ut de här, ni vet, plastplupparna såklart. Och jag har 2 andra som jag har haft i mitt professionella makeupartist under hela min tid som jag har jobbat som makeupartist. Förlåt att det är pep, jag glömde bort dem. Trycka på stör i läge på min telefon. Men den finns numera i lager igen. Jag har beställt en ny för att jag vill bara dubbelkolla, så att den är exakt likadan. För den har alltså inte funnits att köpa på nästan 2 år. Och nu är plötsligt så finns den att köpa igen. Så jag vill bara dubbelkolla så att de inte har ändrat den. Men vill ni ha världens bästa fransböjare? Och ja, jag är fortfarande jättenöjd med min LO Cosmetics fransböjare. Det här är bara den bästa marknaden. Jag länkar den här nedanför om ni vill ha en bra fransböjare eller har väntat på Shiseido. Nu ska vi då, alltså den här ögonlooken blev så bra. Nu så ska vi lägga mascara. Och det här är Rare Beauty's Perfect Strokes mascara. Och det här är faktiskt min 3:e tub. Jag fick en ny tub nu då, när jag för några veckor sedan jobbade med Rare Beauty då på Instagram. Och eller med Sephora på Instagram. Och alltså jag tycker att den här är jättebra. Alltså verkligen. Och som sagt, ni ser ju kanske förhoppningsvis lite av mina egna fransar nu. Jag har ju inte så mycket att komma med på egen hand. Jag använder också extremt mycket lösögonfransar så som ni vet. Och det sliter på fransarna. Men den här mascaran är väldigt, väldigt bra. Den sitter framförallt fint hela dagen. Och den smular inte, den smetar inte. Jag vet att allt sånt där kommer att vara så himla olika. Men den separerar fint, man får schysst volym och det händer mycket. Alltså jag tycker ändå verkligen att man kan säga mycket också. Inte bara att det händer grejer, utan att det händer mycket. Och jag gillar den här, det är en fin mascara. Jag tycker definitivt att den är värd prislappen. Och ni ser ju här nu då, kom ihåg att mina fransar är böjda nu, men jag tycker att man får ett otroligt fint resultat som öppnar upp mina ögon väldigt vackert. Och jag har en sån här, nu ska vi se vart jag hade den, jag tvättade den idag också. Oj oj oj, jag ser den inte, jo där. Jag har också en sån här, den som är en liten hårdkam, var försiktiga när ni använder de här, inte i närheten av barn och hundar och skit så ni får den här i ögat. Jag hade nog lite fransling kvar på den här, så den var lite klumpig där. Alltså från igår alltså. Och så här ser en mascara nu på mig. Och jag tycker i alla fall att den är jättefin. Jag kör definitivt ett lager till om några sekunder. Jag brukar vänta ungefär 30 sekunder innan jag kör lager nummer 2. Alltså ser ni vad mina gröna ögon poppar av den här väldigt varma bruna burgundy färgen på ögonen jag har nu. Rött framförallt, men orange och så. Också alla varma färger, men rött framförallt framhäver ju gröna ögon. För det är deras kontrastfärg. Och jag skulle vilja säga att det här är beviset på det. Fy fan vad fint det är. Med bara lite glitter sådär hörni. Och
okej, nu kommer ytterligare en produkt som jag tycker är ganska medioker ändå. Speciellt eftersom jag tycker att Rare Beauty sätter ribban väldigt högt på väldigt många produkter. Speciellt när det kommer till basen. Och här har de inte riktigt lyckats tycker jag. Det här är deras primer. De har två stycken olika. En som heter lite mer så här oljekontrollerande pore minimizer bla bla. Där är jag givetvis inte bästa personen att testa dem. Men det här är deras illuminating primer. Och det här är inte en dålig primer vill jag verkligen börja med att säga. Oj, det har kommit lite luft i den. Oj, vad mycket jag tog. Jag ska ta bort lite. Åh, det hade kommit en klump här eftersom jag inte använt den på ett tag. Okej, vänta. Låt mig göra om. Jag tar lite papper här. Nu, tagning 655 miljoner. Jag tar två pump. Det här är, vill ni bara fokusera på lyster, ingenting annat, då är den här jättefin. För kolla vilken otroligt fin och naturlig lyster som den här primern har. Det är inte överdrivet, det känns inte som att man har en, ni vet, förstår ni, flytande highlighter på sig någonstans, utan det är verkligen en primer. Problemet är, mitt smink håller inte något bättre med den, alltså alls. Oj, alltså noll, alltså there's no difference om jag använder den. Och det är ju i slutändan det en primer ska göra givetvis. Den är inte heller speciellt återfuktande. Jag säger inte att en illuminating primer måste vara det, men i mitt fall, på personlig preferens, ni vet vad jag gillar för illuminating primers, så vill jag också att de ska vara återfuktande. Behöver inte vara fettgivande, det är inte en hudvårdsprodukt, men jag vill bara ha lite mer. Eftersom mitt smink tenderar att se väldigt torrt ut efter halva dagen, så vill ju jag att primer ska ge lite mer. Med det sagt, jag tycker att den här är bra. Den ger ju som sagt ett fint lyster, du vet, så här. Men välj den för lysten och inget annat. Den är också superfin på grund av att den har ett sånt fint lyster utan glitterkorn. Så om du har en foundation som är lite tjockare eller lite för mycket täckning, vilket jag har massor, så har jag använt den här, ni vet, hälften foundationen och hälften primern. Och det ger en sjukt fin liksom lite mer tinted moisturizer feel. Så om ni har den och inte gillar den, eller jag redan köpt den eller vet så, så definitivt kika på den och blanda i den med din foundation. För det gör dunder mycket skillnad. Den är verkligen superfin på det sättet. But that's about it, if I say so myself. Och sen har vi då deras skaka. De här måste skaka satan. För det första, det här är den bästa förpackningen som jag någonsin har sett. Det här är alltså, om man har den på ett bord, ni vet, så rullar de bara iväg. Men den här har ju då alltså en rak sida, så på ett bord så rullar de inte iväg. Det är genidrag. Jag har två stycken färger på Positive Light Tinted Moisturizer. Jag har 10N och 22V. Och jag är definitivt emellan de här. Jag är aldrig någon utav de här, förstår ni? Utan jag är alltid emellan de här. Det här är alltså en färgad dagkräm, med andra ord. Vi ska se här om jag kan tänka samtidigt som jag ska försöka. Det här är så dumt, jag gör det här så ofta. Och så rinner det ner på mina kläder och så undrar jag jämt varför jag inte har den där klänning i hela hemmet som inte har en foundation klutt på sig. Men det här är alltså en färgad dagkräm som ska vara superhärlig, eller ska vara, den är, jag ska bara sätta bak de här, inser jag. Jag tänkte inte att jag behövde göra det när jag har jag en sån där klo? Nej, jag hade den andra här i lådan. Jag tänkte att jag behövde sätta upp det här när jag hade lockigt hår, men jag kom på att mina höga valv är ju där vare sig jag vill eller inte. Jag ska prata om den här foundationen nu, eller tinted moisture medan jag sätter på den. Men det här är borsten som tillkommer till den här. Jag vet inte vad den heter, The Rare Beauty borste. Det här är en av världens bästa jävla foundation borste. Jag älskar den här, jag använder den här jättemycket. Nej, men den här foundationen, eller tinted moisture då, ska ju alltså vara lätt täckande, lätt till byggnadsbar täckning, tror jag de säger själva. Naturlig finish. Den har SPF 30 i sig, vilket i alla fall, alltså all extra SPF är bra SPF liksom. Även om inte det här är tillräckligt på egen hand, så är ju liksom all extra SPF bra. Och jag tycker att den här gör allting som den påstår att den ska göra. Och det är enligt mig det viktigaste när det kommer till makeup. Och det är också som irriterar mig mest. Företag släpper någonting och bara Luminous foundation, och så är den tvärmatt. Man bara, vart är du Luminous någonstans liksom? Men här får man precis vad Rare Beauty säger att man ska få. Och det tycker jag att Rare Beauty är extremt duktiga på. Alltså extremt.
Säger de att det är mediumtäckning, då är det mediumtäckning. Säger de att det är superpigmenterad blush, då är de superpigmenterade. Förstår ni vad jag menar? Och de gör bara sin marknadsföring så jävla bra, inkluderande, trevlig och mysig utan massa krav och massa, du vet såhär bara, du måste vara yngre, snyggare, mer, jag vet inte vad. Alla de här grejerna, jag tycker inte att Rare Beauty, jag tar lite min svamp efteråt nu. Jag tycker inte att Rare Beauty har de här kraven på oss, och det tycker jag är så jävla refreshing. Och en stor anledning till varför Rare Beauty är en av få märken som jag faktiskt aktivt följer på sociala medier. För de har en otroligt trevlig marknadsföring. Och sen att Selena Gomez verkar ju vara universums sötaste tjej typ. Alltså legit. Det skadar ju inte. Men så ser ni här i alla fall då. Jag är lite torr på näsan ser jag. Jag hade behövt då återfukta lite extra där. Men jag antar att det får vara. Jag är hela torr just nu. Jag tror att det är för att vi börjar gå mot höst nu. Och jag har varit förkyld såklart. Det är ju såklart att det är det förresten. Jag har ju varit jätteförkyld. Och jag är fortfarande. Ni kommer höra mitt snövlande. Det kommer jag få höra i kommentarsfältet hela dagen idag. Hur som helst så. Skit i min näsa. Titta överallt annat. Den är väldigt torr på näsan. Det är så det är. Men det här får man verkligen precis vad man ber om. Den är neutral finish. Alltså den är inte klibbig eller överdrivet lystig. Den är inte heller helt matt. Den sitter fint hela dagen. Den är otroligt lätt att applicera. Både med fingrarna, borste, svamp. Whatever works for you. Och jag tycker super mycket om den. Och det här var en sån här produkt som jag var lite så här från början. Bara, I don't know man. Men jag gillar den verkligen. Den har verkligen växt på mig. Så jag gillar det. Nu kommer kanske min favoritprodukt från Rare Beauty. Ah, förutom deras blush då, flytande blush. Men det här är nog min andra favoritprodukt då från Rare Beauty. Punkt. Och det är deras bronzerstick. Och vad de heter exakt är lite svårt att säga. För att min är bra sliten. Jag har inte mycket kvar av den här. Den här är bra trashad. Och jag har den i alla fall i färgen Power Boost. Och det är den ljusaste. Och det här är en sjukt zing trevlig bronzer. Den är så himla lätt jobbad. Kolla bara. Det bara säger swoop. Kolla nu när jag gör i pannan. Vad var det där? 6 swipe typ. Och där uppe är det färdigt typ. Den här är extremt pigmenterad. Så jag tog nog kanske lite mycket. Men jag är ju också en, jag gillar att vara bronzad kind of lady liksom. Otroligt lätt att jobba med. Otroligt pigmenterad, krämig utan att vara krämig och fluffig hela dagen. Utan den torkar ner på ett superfint sätt som väldigt få krämprodukter gör. Flytande produkter torkar i regel ner, men krämprodukter sällan, för att de ska liksom hålla sin kräm i stickform i burkar och så vidare, så kan de inte torka ut liksom. Och den är så bra. Jag tyckte att den var för varm först. Och nu har jag kommit över det. Jag älskar varma bronzer. Desto mer orangeare, desto bättre. Gimme Sunny från MAC förr var ju såhär bara orange. Nu är jag såhär ska vi ha lite Gimme Sun eller? Iskallt vatten. Hits different alltså. Nej men jag absolut älskar bronzersticket ifrån Rare. Och vi kör ju mycket krämprodukter här nu. Egentligen hade jag nog lagt lilla concealer nu. Men jag tänker att vi hoppar in i min nästa favoritprodukt. Och jag har en ny färg i den. Därför är den i kartong. Det här är i alla fall Soft Pinch Liquid Blush ifrån Rare Beauty. Och jag har en färg här som heter Virtue. Som jag köpte i våras. Och så hade jag tänkt att jag skulle göra en swatch-video. Typ jämföra dem och så. Och det blev aldrig av och sen har den legat. Så att produkten är inte ny. Jag har 7, jag har nästan alla. Jag har 6 eller 7 andra färger. Hope är min absoluta favoritfärg, men någonting säger mig att den här Virtue kommer att bli min nya favorit. Och som sagt, här har vi, hörni, här har vi pigment. Jag drog av, jag vet inte om ni står och kollar här nu. Jag drar upp den så ser ni att det är massa färg där i. Jag drar av allt det som är på kanten. Och då menar jag hårt, och sen så tar jag 3 små dots. Och då har jag dragit av allt pigment, jag dippar inte däremellan. Och de här är så pigmenterade. De som heter Dewy, för det finns 2 stycken formula på de här, eller vad man ska säga. Beroende på de olika, vilken färg.
beroende på vilken ja, du Lord have mercy. Beroende på vilken färg du väljer så kan det vara antingen dewy eller lite mer matta. Den här som heter Virtue är en utav dewy, och det är Hope också, som inte jag missminner mig. Och kolla bara, de är lite då med, dewy är lite mindre pigmenterade än de andra. Alltid svamp, oavsett vad jag sminkar mig med för produkter. Bara för att suga upp allt överflöd. Jag suger upp överflödet som jag gjorde på min hand också, så att jag, och sen snurrar jag på den för att inte ha det i ansiktet. Kolla bara. Oj, oj, oj. Och de här rougen, när jag säger, alltså om du är en person som har en necessär, du sminkar dig med said necessär varje dag, du köper en ny bronzer när bronzern är slut, du köper en ny foundation när foundationen är slut, du köper en ny mascara när mascaran är slut, och så vidare. Vad har jag lagt produkter nu då? Jag tar underdelen där jag nog inte använt, jag ska bara blända lite mer här ser jag. Då är den här för dig, den här rouget kommer att räcka dig. Tills, jag vet inte, tills den blir gammal. Du kan inte göra slut på de här. De är så pigmenterade typ. Och det är alltså 7,5 ml den här. Du behöver så lite produkter. De är så fina och de sitter hela dagen. Då menar jag, du kan gå och ha det svettigaste sexet med din partner du kan ha. Förlåt om ni, om några är lite yngre här inne. Förlåt. Oavsett, du kan gå och ha det. Och komma tillbaka. Och sminket är wrecked. Och ditt blush är perfektion. Doesn't matter. Oh, slog i naglarna när jag vet mot min. Oh, det gjorde ont. Oh, fan vad nice. Jättefin färg. Den får följa med i mitt liv från och med nu. De har ju den här. Och min är snart slut. Jag har gnällt över det i några andra videor här nyligen nu. Hur mycket jag tycker om. Eller gnällt och gnällt. Men jag får liksom. Jag får gnugga lite. Det är en liten metallapplikator på den här. Men den är inte så lätt att använda nu när, min, när den liksom börjar ta slut. Det här är i alla fall Rare Beauty's Under Eye Brightener. Åh gud, vart har jag rouget nu? Där. Det här är inte direkt en concealer. Utan det här är mer det är en Under Eye Brightener. Alltså du ljusar upp dina underögon. Och den är så fin, kolla vad lätt den där är. Och bara blända in som en dröm. Den har låg täckning men den slår också bort ojämnheter och mörkhet. Ja, mörk. Mörkheten under ögonen, helt perfekt. Och jag älskar den här. Det är den bästa lätta concealern jag någonsin har testat. Den är verkligen enormt fin ska jag säga. Så den tycker jag definitivt att ni ska kika in om ni är sugna på en väldigt lätt concealer liksom. Och deras puder är en produkt, återigen, ganska mid, alltså det här är ett bra puder. Jag tycker verkligen det, men här finns det också så mycket bra puder som är så mycket billigare än vad Rare Beauty's puder är. Men det här är alltså deras setting powder i light. Och jag tycker som sagt, det här är, jag älskar förpackningen. Det är liksom som en sån här slide door så att den är öppen eller stängd. Jag har ju inte stängt den här då, så att då får jag ju skylla mig själv. Jag häller ut lite så här. Tar en puderpuff. Jobbar in i min lilla puffelipuff. Och sen kolla så att ingenting har, så att jag inte sätter några liksom smink, ja ni fattar, rynkisar under ögonen. Och sen gör jag samma på andra sidan. Och jag sätter framförallt sminket på näsan och på under mina ögon. Och jag tycker alltid att det blir bättre med en puderpuff. Jag brukar ta andra sidan sen där det inte är så mycket produkt. Och liksom dubbelkolla så att det är, ja men du vet, så att det inte ligger massa produkt i onödan. I don't want that alls. Stänger lilla burken igen. Och som sagt, den är trevlig. Jag har ingenting negativt att säga om den. Men jag har inte heller någonting, det finns ingenting med den. Som, jag ska bara, det kliar lite här. Det här är alltså sidan som inte har någon produkt. Nej men det är verkligen en älskar, superbra. Tvärbra faktiskt till och med. Nu i alla fall då så har vi ju såklart lite kvar. Jag ska börja med att bara ta lite grann utav den här. Oj oj oj, nu slänger jag mascara och hej och vilt och så. Jag tar en liten Cinch Beauty pensel och båda de här två bruna. Jag tar bara lite på toppen och lägger lite grann under ögonen. Vanligtvis brukar jag ta ganska mycket ögonskugga under ögonen. Men jag vill bara ha lite. Ja, ah, men får jag få ihop den här bruna liksom kajalen i, eller röda är det faktiskt, brunröda i mina ögon. Hur bra ju? Eller?
Ja, älskar. Jag ska också förresten lägga lite mascara på underfransarna. Jag är ju då verkligen team. Jag skulle aldrig kunna vara utan mascara på underfransarna. Ni är så många som bara, jag skulle aldrig kunna ha det. Och jag bara, du är också tokig, lille vän. Absolut alltid mascara på underfransarna. På alla åldrar, i alla sminklooks, alltid. I don't even bother anymore, utan alltså. Vi ska också ha lite highlighter. Den här är så älskad. De här har ju gått viralt för att de fucking går sönder hela tiden med all... Jag fattar inte. Jag fattar inte att de inte har dragit tillbaka som en typ. För att de här går sönder så mycket, min är också sönder. Jag har i färgen Enlighten. Jag försöker inte ta så jättemycket. Det är svårt med de här för det är hella mycket pigment i den här. Och speciellt nu när den har gått sönder. Den är bakad från början. Och det gör ju att det liksom är, när den då har gått sönder. Så är det väldigt mycket pigment i hela burken. Så, ja. It is what it is, men det här är en jättetrevlig highlighter. Jag vill definitivt köpa fler färger, men som är allting, Rare Beauty. Du vet att jag tycker att jag har så bra koll på sociala medier. Jag har bra koll på när saker släpps och så vidare. Det spelar ingen roll på Rare Beauty, jag blir alltid utan det jag vill ha vid försäljningarna. Och det tar så lång tid att få tillbaka det i lager igen. Och det är ju för att det är så himla himla omtyckt. Men det här är verkligen dunder fin highlighter. Absolut avgudar. Kör lite läpppenna, det här är den enda läpppennan från Rare Beauty som jag har. Det är i färgen Humble. Och jag lägger bara lite grann. De har ganska mycket olika läppprodukter. Generellt otroligt bra. Läppstiftet och läpppennan är jättebra. De har inte funnits i lagen när jag har varit på Sephora. I butik, nu ska jag åka till Sephora snart. När ni ser den här videon så kanske jag är i Stockholm till och med. Och då ska jag kolla om jag kan få tag i några fler färger. Men jag vill i alla fall bara ha lite lip liner till nästa produkt. Läpphänderna i alla fall super super fina. Och det här är en ny färg. Jag har, när de här släpptes så fick jag tag i en annan färg. Den har jag älskat, men det här är i alla fall deras Soft Pinch Tinted Lip Oil. Och det här är alltså läppoljor som är färgade och som lämnar en tint efteråt. Alltså när liksom glansen, jag måste bara få upp den här. När glansen liksom har försvunnit så är det fortfarande en tint under. Och de är svinfina. Och jag har en ny färg. Det här är i färgen Delight. Och I'm very excited about it. Jag hoppas att den inte är för mörk. Nej. Den är perfekt. Jag valde den här för att jag tänkte att den här skulle passa perfekt till i höst. Ja. Jag var också rädd att den skulle vara väldigt kall, för den här ser väldigt kall ut. Men icke så mycket. Det ser bra ut, eller? Till den här looken så ser det väl jävligt bra ut, eller? Det finns ju en setting spray i Rare Beauty sortiment och jag hatade den. Och då menar jag att jag hatade den. Det är den, nej okej, okay. Det var som att spruta parfym i ansiktet. I can not, alltså. Jag kunde inte med den överhuvudtaget. Så den har jag gett bort, jag kommer inte ihåg vem som fick den, min vän. Någon av mina vänner har fått den i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad, jag brukar få uppdatering sen. Jag brukar få uppdatering sen, ni vet vad de tyckte. Men det kan vara så att de inte har, att de tyckte något speciellt liksom. Så ja, det är dagens video. Låt mig bara släppa ut håret. Och så hörni, så är jag färdig med mitt full face av Rare Beauty. Och som ni förstår har jag massa åsikter som jag alltid har om allting givetvis. Men jag tycker Rare Beauty generellt som ett märke är otroligt bra. Så är ni sugna på någonting för Rare Beauty så kika in det definitivt. Jag hoppas att de liksom har lite mer stock nu för tiden. Det här sista året har varit helt galet, jag vet, det finns aldrig något i stock. Men jag hoppas att det gör det nu i alla fall. Jag länkar alla produkter här nedanför precis som vanligt. Jag hoppas att ni har gillat den här looken. Jag hoppas att ni trycker på prenumerationsknappen om ni är sugna på lite skönhetscontent året runt. Och som sagt, adventskalendrarna har ju börjat. Så från och med nu öppnar jag 120 adventskalendrar hela vägen till 1 december. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.